människa till människa i ett projekt där vi i Sverige försöker berätta om våra förutsättningar, vad finns det för möjligheter, och svenska och nysvenskar får en möjlighet att vidga sina nätverk ömsesidigt. I detta, denna lilla halvö som Sverige är. Jag kom hem i natt från Bryssel, för en av de saker vi gör tillsammans är ju att verka för att konstnärer i det här landet ska kunna överleva på sin konst. Tack konsten att delta, och jag ser fram emot den här dagen enormt mycket. Ja, varmt välkomna ska jag också säga. Jag heter Katarina Jonsson Norling och jag är ordförande för Konstnärernas Riksorganisation som driver det här projektet. Och ni ska alldeles strax få träffa projektledaren. Jag är liksom de föregående talarna otroligt glad för att vi har det här projektet och för att det har utvecklats i en så bra riktning. Från Olas första steg, jag tror det var 2005, så har det nu blivit ett nationellt projekt som bara stärks mer och mer. Så jag ska inte bli långrandig, för vi är redan lite efter schemat. På förmiddagen här så ska jag försöka hålla tiden och påannonsera de olika punkterna. På eftermiddagen kommer Marika ta över och göra samma sak. Så jag vill hälsa Ola Öhlin, projektledare, välkommen. Sveriges konstföreningar, verksamhetsutvecklare. Och så har vi Sebastian, nu tappar jag namnet, ursäkta. David Kollnertz, ursäkta mig, från Postkodstiftelsen, som har varit otroligt viktiga i att finansiera de här första åren av projektet. Och utan det hade vi helt enkelt inte kunnat få den här utvecklingen. Så varmt välkomna, Latre. Varsågod. Tack. Kul att vara här. Det här är ju andra konferensen som är på inom ramen för det här projektet. För det är ju andra projektet som vi är med i och stöttar, KLYS. Men sen så kom det ytterligare ett projekt och ytterligare en organisation med Sveriges konstföreningar. Det är intressant att börja med, hur kommer det sig att ni började samarbeta? Ja, det kan jag berätta lite om. Vi hade tidigare finansiering från er för ett projekt som handlade om konst och arbete. Vi har ju väldigt många arbetsplatskonstföreningar. Och Postkodstiftelsen var väldigt generösa och gjorde en väldigt smart sak. Bjöd in alla som hade haft medel och finansiering till ett möte på Kulturhuset. Så vi hade det här lunchmöte där vi satt och diskuterade våra olika projekt. Och Ola satt vid mitt bord och berättade om det här fantastiska projektet Konsten att delta, samtidigt som vi då jobbar med temat mångfalder, som vi kallar det för. Och då tänkte jag direkt att det här är ju så fantastiskt att det kommer bli nationellt. Men vi är ju också nationella. Vi har konstföreningar från norr till söder, 700 stycken. Det är klart att vi ska hjälpa till och visa fram alla de här konstnärerna som ni har i ert nätverk. Så på det sättet var det. Mm. Vi såg det som en naturlig del att samverka. Ja. För att vi hade ju konstnärerna. Men eftersom vår organisation bygger på medlemskap och inte på utställande, så precis det Caroline är inne på, så behöver de här också visas upp. Bara för att vi ska också visa kvaliteten av de här konstnärerna som finns i projektet. Så man också får något att göra. Att man inte bara uppmärksammas för den bakgrund och den yrkesroll man har, utan man även får chans att verka. Ja, för vi bygger på att du kommer in i en kollegial gemenskap. Vi lokaliserar de utlandsfödda konstnärerna och sen kan vi då matcha dem med en kollega som har erfarenhet från den svenska kulturscenen. Och sen har de ömsesidigt utbyte. Så de svenska konstnärerna får veta om den utländska marknaden och de svenska konstnärerna, eller utlandsfödda konstnärer får veta om den svenska marknaden. Mm. På vilket sätt kompletterar de varandra? Vad är likheterna och skillnaderna? Vi kan dra en kort liksom, hur de hänger ihop och hur de kompletterar varandra. Jag ville bara säga också att, bara det du sa, att för våra konstföreningar, vi såg det också som viktigt att bredda vad våra konstföreningar visar och hjälpa konstföreningarna att hitta konstnärer som kan visa nya berättelser. Hur projekten kompletterar, alltså vi har ju två
centralorganisationer, vår för konstföreningar och er för konstnärer. Förlåt, en gång till. Tappade bort frågan. Ja, vi kan börja med liksom uppfångandet om hur det går till och sen då hur det sen då liksom förmedlas in i det andra projektet. Mm. Ja, vi försöker ju då nå ut med information, för de här personerna finns ju inte registrerade någonstans oftast. Utan vi försöker sprida, eftersom vi nu har hållit på med det här, eller jag har hållit på med frågorna i 14 år idag, så vi är ett ganska brett nätverk. Så hela tiden försöker vi då locka in nya personer, och de personer som anmäler sig till projektet, då går vi också ut till de organisationer som står bakom projektet för att hitta en kollega som jobbar med liknande material och bor på samma ställe. Och sen matchar vi dem, och de bjuds då i sin tur in till större regionala träffar där kultursektorn kommer och informerar om hur man söker bidrag etc. etc. Kul! Ja, alltså vi har också uppnått våra mål och långt mer än så. Vi har väldigt många konstföreningar utav de som inte har varit med som vill fortsätta samverka med er, så det är helt fantastiskt. Och vi hade också som mål att ha 2 publika evenemang, och vi var med på Folk och Kultur i Eskilstuna där vi hade en paneldiskussion om projektet, och vi är med här idag. Vi ville också skapa integration ute i samhället genom projektet, och det har vi försökt genom att vi har haft en studiecirkel, ett studiematerial som våra konstföreningar som har ingått i projektet har fått genomföra för att reflektera över mänskliga rättigheter, konstföreningens position och förhållningssätt. Så det har varit ett läroprojekt och jag har fått mycket feedback just att de här reflektionerna, de här frågorna, var står vi själva som förening i allt det här som händer i samhället, har betytt väldigt mycket, att man har börjat diskutera inom konstföreningen hur vi kan vi bredda, hur kan vi nå nya målgrupper, både bland konstnärer, publik, men också oss som jobbar här. Så att jag tycker att det har varit ett väldigt spännande och bra projekt. Sen har vi också, hade vi som mål också att utmana det västerländska konstsystemet, eller den konsten som vi då ser, samtidskonstsystemet här i landet, och därför så är vi ju här idag. Och jag tycker det är jätteviktigt att diskutera, så jag är väldigt spänd över hur dagen kommer att bli. Vi har därutöver också, jag vill bara marknadsföra den här publikationen som har release här idag, där vi har fått medel från Lengmanska och även Postkodstiftelsen för detta, där det finns 5 skribenter som fritt har fått reflektera över det här, och sen beskriver vi också lite från de konstföreningarna som har varit med i projektet. Så ja, det är mitt svar. Och nu tar ju båda projekterna hos oss då, hos Postkodstiftelsen, slut snart. Men vad händer härnäst då? Hur ser framtiden ut? Och som jag var inne på förut, så har ju KLYS samtliga medlemsorganisationer ställt sig bakom. Och vi är ju verksamma i flera regioner som då själva har anställt en koordinator. Så projektet kommer fortgå på så vis. Vi söker medel för en fortsatt finansiering nationellt. Vi också parallellt har fått pengar från Delegationen mot segregation för att göra en forskning och behovsanalys på just vad gäller utlandsfödda kulturskapare, så deras integration i samhället. Som också, det kommer släppas här i december, och Carl kommer berätta mer om det där. Carl Dahlqvist, en av forskarna, och han har gjort det tillsammans med Konstantin Ekonomo från Linköpings universitet. Och eftersom vi har så stort och bred förankring i projektet, så tror vi att vi ska kunna få mer medel. Men eftersom det politiska läget ser ut som det gör också, så har vi ingen riktig motpart som vi skulle kunna gå på nationellt för att finna en sån. Nej. Men just nu så ser vi Delegationen mot segregation som en sån. Ja, det är en intressant ny myndighet som ju ganska nyligen har startat sin verksamhet med exakt det här som sitt arbetsområde. Mm. Så vi ser stora möjligheter, och de är väldigt intresserade av projektet när jag har diskuterat med dem. Ja, vi fortsätter också, fast utan medel, men med våra konstföreningar som stöd till alla de här konstföreningarna, konstnärerna som kan ställas ut och få utställningsersättning. Och vi skickar ut den här i brevlådan till alla konstföreningar med Olas kontaktuppgifter. Kul! Ja. Och få möjlighet att öppna upp för samtal.
Så om det inte är någon akut fråga så tror jag vi... För vi ligger lite. Jag försöker jobba in det här schemat så vi håller tiden. Så. Tack så hemskt mycket.